Svensk imperialist i Mellanöstern, och låt mig då säga att jag är fullständigt medveten om att begreppet Mellanöstern är i sig ett imperialistiskt begrepp som vi bör undvika. Det skapades en gång i tiden av Storbritannien och Frankrike. Och Mellanöstern, den delen av världen, om man sitter på en herrklubb i London framför brasan och dricker whisky och skådar ut över världen, ja då ligger länder som Syrien och Palestina i Mellanöstern. Men egentligen är det Västasien. Vad som komplicerar det hela är ju att i det som vi kallar Mellanöstern ingår ju också Nordafrika rent geografiskt. Så att jag använder omväxlande Västasien och Mellanöstern när jag talar om det här området. Svensk imperialist i Mellanöstern. Om man då gör en Google-sökning som man brukar göra nu för tiden när man vill ta reda på någonting på just det här svensk imperialism och Mellanöstern eller Västasien. Ja, då får man fram en artikel från Svenska Dagbladet i Svenska Dagbladet från 2012 med den långt ifrån osanna rubriken Tystnad råder kring svensk imperialism. Läser man artikeln så förstår man att vad som avses då, det är, och som kallas svensk imperialism, det var det som skedde under stormaktstiden. Och även Sveriges roll i den internationella slavhandeln på 1700-talet brukar diskuteras och debatteras som svensk imperialism nu för tiden. Gott så, historien förtjänar att diskuteras. Men när det gäller nutida svensk imperialism så stämmer Svenska Dagbladets artikel mycket bättre egentligen, för där råder det tystnad. Och förutom den relativa tystnaden av svensk imperialism så kan det också vara svårt att hitta handfasta siffror på hur den ser ut. Förutom i handelsstatistik och statistik över svenska direktinvesteringar i utlandet så får man leta efter den i officiella svenska dokument och uttalanden. Och om vi börjar och tittar lite där så har vi, så vet vi då att om vi tar en viktig handelspartner till Sverige, Egypten, i det område då som vi har lärt oss kalla Mellanöstern. Då meddelar regeringskansliet att ett antal stora svenska företag finns representerade i landet och konstaterar vidare att det trots de senaste årens politiska oroligheter så har bara relationerna eller exporten minskat marginellt. Det hörs för mycket, ja. Hörs det bättre? Ja. Det har bara minskat. Egypten fortsätter att vara en av Sveriges största. Fortsätter att vara Sveriges näst största exportmarknad i Mellanöstern och Nordafrika. Och vi får reda på att den svenska exporten består främst av trä och metall och verkstadsprodukter. Och uppgick 2013 till 5,5 miljarder kronor. Den svenska importen från Egypten består av mattor, kläder och frukt. Och uppgick 2013 till 279 miljoner kronor. Alltså mattor, frukt och kläder utbyte mot verkstadsprodukter och metaller. Vilket ger ett förödande handelsunderskott för Egypten. Egypten kan i det här sammanhanget kanske ses som en avsättningsplats för svenska diversifierade produkter. Medan importen består av relativt enkla varor. Ett typiskt nord-syd-förhållande skulle jag vilja säga. Och när det gäller då Sveriges viktigaste handelspartner i Mellanöstern, Saudiarabien, så konstaterar kansliet, alltså regeringskansliet, att Sveriges export 1914 till detta land var drygt 11 miljarder kronor. Och värdet på importen var ungefär 1 miljard kronor samma år. För säkerhets skull så specificeras inte här vad den svenska exporten bestod av.
Och det är säkert medvetet för att slippa och berätta att den största delen var naturligtvis vapen. I slutet får vi i beskrivningen får vi istället veta att ett stort antal svenska produktion- och konsumentföretag, bland annat IKEA och H&M, är etablerade i Saudiarabien. Och vidare har vi en omfattande tjänsteexport till Saudiarabien. Ingenjörer, läkare, tandläkare och även svenska statliga myndigheter säljer numera gärna sina tjänster till Saudiarabien. Och den svenska exporten uppvägs till viss del av saudiska investeringar i svenska företag och på den svenska fastighetsmarknaden. Så om ni inte har en bostadsrätt så kanske ni bor i ett hus som ägs av Saudiarabien. Vem vet? Men Saudiarabien är långt ifrån ensamt i området att få svenska vapen. Vapen flödar också till länder som Förenade Arabemiraten, Jordanien, Qatar och eller Qatar och Bahrain. Men alla får inte vapen, för trots att Sverige haft diplomatiska förbindelser med Libyen sedan 1741 faktiskt, då ett freds-, handels- och sjöfartstraktat slöts mellan länderna, så har, så vitt jag kunnat utröna, aldrig vapenexport gått till Libyen. Det skedde ett försök i mitten av 80-talet när Bofors via Jugoslavien ville sälja luftvärn till Libyen. Men det blev aldrig någonting av den affären, för den var olämplig enligt regeringen, och Bofors förklarade det hela med att det bara var ett upplägg för att få sälja vapen till Jugoslavien. Och ni som är så gamla att ni minns, så det verkar ju vara de flesta här inne. Vi minns ju, Bofors hade många sådana upplägg på den där tiden. Va? Det var ju faktiskt hur man försökte, man sålde krut till Iran via Östtyskland, och man sålde haubitsar till Indien via mutor. Men om inte Libyen fick några svenska vapen, så har man åtminstone fått svensk bistånd. Regeringskansliet uppger att Sverige var den åttonde största bilaterala biståndsgivaren till Libyen 2016. 34 miljoner kronor fick Libyen då i bistånd, bland annat genom Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Och vad kan egentligen vara mer ironiskt än att Myndigheten för samhällsskydd i ett land som gjorde allt de kunde för att ta bort allt samhällsskydd i Libyen sedan skänker bistånd till landet i fråga. Vi hörde ju precis Lars Gunnar säga att det var ett av de grövsta brotten som Sverige har varit med och begått mot folkrätten i Libyen. Det var ju svenska rekogniseringsplan som letade upp bombmålen där, i många fall helt vanlig civilbefolkning. Och sen så kom de norska bombplanen och släppte sin dödliga last. Det vi såg var en uppvisning i nordiskt fredssamarbete på hög höjd, skulle man kunna säga. För det var ju därför vi var med och bombade i Libyen, för att vi skulle skapa fred där. Och vi vet alla hur det gick. Men varför tar jag då upp det här? Jo, det är för att jag anser att bistånd är en lika viktig beståndsdel i imperialismen, inte minst svenskt bistånd, som att ta hem råvaror eller leverera vapen till vissa stater eller förneka andra stater att köpa vapen. I Afrika, som jag känner till i alla fall, där har det också vuxit fram en stark medvetenhet om denna sida av biståndet och en stark opinion mot att avskaffa biståndsberoendet. Detta gäller även bland högt uppsatta politiker. Sydafrikas tidigare utrikesminister Nkosazana Dlamini Zuma konstaterade närmast chockartat att 2013 hon blev den afrikanska unionens högsta tjänsteman att
97% av unionens utvecklingsprogram finansierades av biståndsgivare, i många fall före detta kolonialländer. Ingen fritt tänkande människa kan tro att hennes utveckling kan finansieras av biståndsgivare. Vi måste ha en större grad av självförsörjning, sa Dlamini Zuma då. Och jag vill hävda att Libyen attackerades inte i första hand för att imperialistiska stater skulle komma åt hennes olja. Libyen attackerades främst för att landet var ett nav i de strävanden på den afrikanska kontinenten som syftade till att öka självförsörjningen. Det handlade bland annat om att skapa en valuta och satsning på avancerade satellitprojekt för att bryta imperialistmakternas telekommonopol. Den afrikanska centralbanken skulle ligga i Gaddafis födelsedag Sirt, men så blev det ju aldrig. Istället är det nu Sirt som ligger i ruiner. Och ruiner och telekommunikation, det är också någonting som har drabbat Syrien. Där har Ericsson, ett av de största svenska företagen, länge haft en verksamhet och även samarbetat med andra telekommunikationsföretag. Och ett av dessa är faktiskt det statliga syriska telekom. Och det har de utsatts för mycket kritik av. Och bland annat har hållbarhetschefen på Ericsson förklarat att de bara uppfyller sina åtaganden mot kunder men inte gör några nya affärer. Men samtidigt som Ericsson tillåts vara kvar i Syrien så har det officiella fördömandet av Syrien och landets regering varit hårt från Sveriges sida. Sverige fördömer Assad-regimens brutala våld mot den egna befolkningen och terrororganisationen IS hänsynslösa våld i Syrien och Irak har regeringskansliet bland annat låtit meddela. Och samtidigt säger sig det officiella Sverige att stödja FNs svåra arbete med att få till en politisk lösning av krisen i Syrien. Det är i sig en motsättning eftersom FNs arbete hela tiden var inriktat på den syriska regeringen. På att den syriska regeringen är en självklar part i en lösning av konflikten. Dessutom så stödjer ju Sverige de illegala sanktionerna mot Syrien som bland annat EU har infört. Medan imperialismen bombar sönder Libyen för att få tillgång till landets olja, bland annat, förbjuder samma imperialister sina länder att köpa olja från Syrien. Det framgår av artikel 6 i EUs rådsförordning nummer 36/2012, om någon vill läsa på det. Men det är ganska omfattande sanktioner. Så här tjockt är dokumentet från kansliet om bara om sanktionerna mot Syrien. Såväl i Libyen som i Syrien har svensk imperialism varit verksam. Bland annat och många gånger på ett motsägelsefullt sätt. Det gör många gånger den antiimperialistiska kampen till en svår balansgång. Ericsson är ett av de västerländska telekombolag som tjänar imperialismens intresse. Men att idag kräva att Ericsson ska lämna Syrien eller stänga ner sin verksamhet i landet, det är enligt min mening inte antiimperialism utan snarare tvärtom. Tack.